Alnö gör matchens första mål i derbyt mot Fränsta på Ånge IP och gör de två sista. Men ni förlorar likt förbenat med 5-4. Mm. Tränare Darius Hemadjan. Ja, nej, jag känner att egentligen kollar vi på pappret så är vårt lag bättre enligt mig. Och då blir det en tränarduell. Och där vinner ju Fränstas tränare. Så ibland måste man vara ärlig och säga att de gjorde det bra. Och ja, det var en jämn match. Kändes lite som försvarsspelet i båda lagen hade abdikerat idag. 9 mål. Ja, exakt. Nej, men det var bra anfallsspel från båda sidorna. Vi är lite mer passiva i vår försvar än vad de är. De vill ha det lite mer än oss. Och när det är såna här tajta matcher så är det, då går det på slarv. Vilket lag slarvar mest? Och vi slarvar mest idag. Men en eloge ändå till er. Ni ligger under med 2-5. Ni gör match av det hela, går upp till 4-5. Då var du nervös till Fränsta. Ja, alldeles rätt. Vi började rycka upp oss ordentligt. Men förgäves. Är det någon spelare eller några som du vill ge någon extra plus i kanten idag? 10. Målvakten. Han är stabil som alltid. Så det är väl det annars. Så. Trots 5 insläppta, 10 McIntyre. Ja, ja, riktigt bra målvakt. Ingen annan som du tyckte nådde upp någorlunda till nivå? Det är klart, vi har spelare som ändå 4 mål. Ja, absolut. Men det är det jag förväntar mig av dem. Vi har starka spelare framåt. Det här är jag förväntar mig av dem. Så annars, visst, anfallsspel kan jag ta hela laget. Vi gör det bra, men jag tycker att vi kan göra det bättre också. Vi har fler lägen och vi kan skapa fler lägen. Så jag är inte nöjd ändå. Nej, ni har ju inlett med 4 raka förluster. Mm. Hur ska ni vända den här trenden? Genom att vinna. Ja, jo, det är logiskt, men hur? Ja. Det, det blir väl analysera, jobba på våra svagheter och se vad vi kan förbättra. Och det ligger väl mer på mig än spelarna. Mm. Inga så här mystiska S i rockfickan plocka fram? Jag vet inte, det finns lite persiska traditioner man kan göra. Min mamma berättat, så jag får kanske kika på det. Ja, ja. Kanske det hjälper. Ja, vi tackar för idag trots förlusten. Tack. Och så får vi hoppas att första segern kommer nästa match. Vilka har ni då? Frågar du mig? Ja. Jag har ingen aning. Ingen aning. Ja, jag borde ju veta, ja. Men jag kommer upp i den åldern när minnet börjar bli. Ja, då är vi 2. Ja. Ja, men det är gott, Arius. Tack för idag. Tack själv. Och nya insatser. Tack. Tack.